Hej, jag heter Anna-Karin Lieber och vi står utanför grisstallet på Lövsta gård som är ett nationellt forskningscenter för lantbrukets djur. Vi ska visa hur man vaccinerar grisar och hanterar vacciner på ett korrekt sätt. Vacciner är ett biologiskt material och måste hanteras med stor noggrannhet. Det är inte en behandling på samma sätt som till exempel antibiotika, utan man utnyttjar djurets egen mekanism för att förebygga sjukdomar. De flesta vacciner som används till grisar är så kallade inaktiverade eller avdödade. Det innebär att smittämnet är helt avdödat och kan inte orsaka någon sjukdom i djuret. I vissa vacciner används bara vissa antigena strukturer, i andra används hela avdödade bakterier eller virus. Ibland vaccinerar man suggan för att hon ska bilda antikroppar som kultingarna får i sig via råmjölken. Dessa antikroppar skyddar sedan kultingen under de första veckorna i livet, men försvinner när antikropparna bryts ned. Därefter är kultingen utan skydd och måste immuniseras via egen vaccination. Mängden antikroppar som kultingen får i sig är direkt proportionellt mot mängden råmjölk som den får under det första målet. Eventuellt kan man provta och kontrollera suggornas antikroppsnivå för att säkrare veta när och hur man bör utforma sin vaccinationsstrategi. Om kultingarna har för mycket antikroppar kvar från modern då de vaccineras kan detta störa immuniseringen av vaccinet. Därför ska man inte vaccinera kultingarna allt för tidigt. Diskutera med din veterinär om lämplig tidpunkt för vaccination av just din besättning. Om en besättning har ett högt smitttryck kan det ta lite längre tid innan man ser full effekt av vaccinationen. Ju lägre smitttryck, desto bättre effekt på vaccinet. Smitttrycket minskas dock kontinuerligt med vaccinationerna, då det kan ta flera omgångar innan man ser full effekt av vaccinationen. Att hantera sina vacciner på ett korrekt sätt för att få maximal effekt ger bättre djurhälsa och i slutändan bättre ekonomi. Vacciner ska alltid förvaras och transporteras i obruten kylkedja. De ska komma i kyltransport eller kyllåda och omedelbart ställas in i kylskåp. Kontrollera gärna att de känns kylda när de kommer till gården. Det ska vara mellan 2-8 grader Celsius. Ha gärna en temperaturmätare lätt synlig för daglig kontroll. Se till att det finns en luftspalt mellan kylens innervägg och vaccinförpackningarna. Står de direkt mot väggen så kan de bli fuktiga eller till och med frysa. Ställ de äldsta förpackningarna längst fram så att de används först. Förvara inte livsmedel eller annat i samma kyl som vaccinerna, utan ha en separat kyl, helst låsbar, för vacciner och läkemedel. Använd upp de vacciner som öppnas och kassera resterna. Kontrollera alltid utgångsdatum när du tar ut vacciner ur kylen. Om vaccinet ser konstigt ut på något sätt så ska det kasseras. Påtala detta senare för fabrikanten. Ställ aldrig tillbaka öppnade vaccinflaskor i kylen. Innan vaccinationen kan starta måste man se till att vaccinerna har tempererats. De ska vara minst rumstempererade, annars kan de orsaka svullnad och obehag för djuret. Förbered genom att ta fram sprutan och kontrollera att spruta, kolv och kanyler är rena. Skaka vaccinflaskan ordentligt innan montering på sprutan. Vissa vacciner kan ha skiktat sig under förvaring och måste skakas noga för att säkerställa full effekt. Montera flaskan på sprutan och sätt på kanylen. Kontrollera att vaccinet kommer fram genom kanylen. Injicera i nackmuskeln, ungefär 5-7 cm bakom örat. Stick i rät vinkel mot halsen. Felaktig vaccinationsplacering. För högt och fel vinkel. För kort kanyl når inte fram till muskeln. Felaktig vaccinationsplacering. För lågt. För lång kanyl kommer för nära ryggraden. Om injektionen hamnar i bindväv eller fettvävnad kan det resultera i sämre upptag av vaccinet eller att vaccinet kan bli inkapslat och orsaka en böld. Korrekt kanyllängd och injektionsställe.
vaccinet hamnar rätt. Använd lämplig kanyl med tanke på djurets storlek. Hör med din veterinär. Kanylerna ska bytas ofta, efter var tionde gris eller ta en ny för varje box. Efter vaccinationen kan sprutorna i regel tas isär och rengöras med rengöringsmedel, desinfektionsvätska och sedan sköljas med rent vatten. Låt dem sedan torka i dammfri miljö innan de monteras ihop igen och återanvänds. Använda vaccinflaskor, kanyler och sprutor ska samlas i kärl försedda med lock och varningstexter som upplyser om innehållet. All denna kunskap är viktig för att få ut maximal effekt av vaccinerna. Därav bättre djurhälsa och i slutändan bättre ekonomi.